det är jag. Vi ska till en playa och stanna där ett tag. Om det blir varmt då hoppar vi bara i det blå. Fast jag är ett krabbor som biter i min tå. Inget skrämmer mig, för jag är stark och stor. Pappa lilla du, det är bara som du tror. Vi ska vara i sol. Ensam här bland alla vilda djur och bråkiga barn, konstiga vuxna. Pappa?